När man pratar om kultur och viktiga kulturelement så är i alla fall vår uppfattning att man skulle kunna dela in det här i fyra olika delar. Ni ser dem på skärmen. Högst upp till vänster har vi våra värderingar, det vi står för. Som ledare är det ju otroligt viktigt att vi hela tiden lyfter fram våra värderingar centralt i vårt dagliga arbete. Det vi gör just nu, är det redligt? Det vi gör just nu, är det professionellt? Det är otroligt viktigt som ledare. Bild nummer två högst upp till höger är för att visa på våra beteenden. Jag minns när jag började på Veidekke så jag blev lite förvånad över den prestigelöshet som fanns bland medarbetarna runt omkring mig. Oavsett vilken roll man hade så var man intresserad av att förklara varför vi gjorde på ett visst sätt. Och ännu bättre, man var intresserad av att höra vad jag hade att säga. I efterhand har jag förstått att det här det är en historisk styrka vi har i vårt sällskap. Och beteenden, det är upp till varje enskild individ. Men det är ledarna som bestämmer över arbetsklimatet som ska uppmuntra till Veidekke-stilen. Det är på oss ledare. Och när vi tar värderingar, vi tar våra beteenden och så kopplar vi på med målbilder längst ner till höger. Då får vi helheten. Som organisation är vi som allra starkast när vi har tydliga gemensamma mål. Och som medarbetare är vi som mest enade när vi vet hur var och en är med och bidrar till att nå de här målen. Och när alla i organisationen ser den här röda tråden mellan värderingar, beteenden och målbilder, då har vi de bästa förutsättningarna för att kunna ha en riktigt stark Veidekke-kultur. Men det finns också en fjärde del. Och här tycker jag tyvärr att vi har tappat de senaste åren. Det jag pratar om är våra ritualer. När jag började på Veidekke så fick jag höra att alla större regionsamlingar alltid inleds med att man pratar om HMS. Det är första punkten på agendan. 5,5 år senare så har jag inte fått uppleva en sån träff. Jag känner till det för att någon har berättat det för mig. Inte för att jag har sett det själv. Och då är vi inne på lånad tid. För det är inte alls säkert att jag ger den här bilden av Veidekke till någon som börjar idag. Ett annat exempel är ju, på Veidekke vill vi ha göj på jobbet. Samma där, 2011 när jag gick runt i korridorerna i Stockholm så fick man höra det ganska ofta. På väggarna hade vi tavlor med budskapet. Vi hade faktiskt ett konferensrum som heter göj. Vi har bytt kontor nu och jag har inte alls hört det lika ofta sedan 2012-2013. Och i förra veckan när vi faktiskt höll på med den här presentationen så var jag ute på ett byggprojekt. Då drog jag ett skämt om Veidekke och göj på jobbet. Ingen skrattade. Jag tänker inte dra det igen, men skämtet var riktigt bra. Så det var en besvikelse i sig. Men jag funderade på det. Varför skrattade ingen? Sen kom vi på det tillsammans. Alla i rummet hade börjat efter 2014. Och det är farligt, för då håller vi på att glömma bort vilka vi är. De här fyra delarna är såklart jätteviktiga och något vi måste jobba med varje dag. Men vi har faktiskt ett konkret förslag som skulle kunna hjälpa till med det här arbetet i alla fall en dag om året. Vi kom upp med förslaget om att införa Veidekke-dagen. Vi har andra dagar som vi sätter fokus på ting som är viktiga för oss. Betongdagen, förbedringsdagen, miljödagen och HMS-uka. Så varför ska vi inte kunna ha vår helt egna Veidekke-dag där vi sätter fokus på de viktigaste kulturelementen? De viktigaste elementen från historien vår som vi önskar att ta med oss vidare och att vi samlas runt fälles mål för vägen vidare på tvärs av land och enheter. Vi har en lång och innehållsrik historia och mycket att vara stolta av. Det allra viktigaste är att vi rätter blicken framöver, men vi måste inte glömma allt vi har med oss i bagagen och det som har format oss från dag 1. Är det viktigt för oss att de som startar i Veidekke är känt med historien vår från starten av? Kan kunskap om historien göra oss mer knyttet till sällskapet och ge oss ökt ägarskap? För att överleva i tuffa marknader har vi varit nödda att ändra oss, tillägna oss ny kunskap och växa genom tiderna. Vi består idag av över 100 sällskaper och över 7000 medarbetare och det är väntat att vi ska växa mycket också i åren som kommer. Men det
vi har satt fokus på og tenker at det viktig at vi ikke mister personligheten vår. Vi har i omlag 80 år bygget kultur, men vi fortsatt bevisste nok på hvilke kulturelementer som preger oss mest? Det for tilfeldig? Og har vi råd til at de som starter å jobbe hos oss i Veidekke ikke blir kjent med historien vår? Kanskje Veidekke-dagen kan være et bidrag i hvert fall, til å hjelpe oss å sette fokus på kulturen vår og det som viktigst for oss. Vi mener at vi trenger rammer og en felles forståelse av hvordan vi i Veidekke skal fremstå, samtidig som vi gir rom for mangfold, nytenking og hele tiden vilje til å endre oss. Vi trenger en kultur som levende og som klar for å endre seg i takt med oss. Kanskje må vi gjøre noen valg. Vi må ta med oss det beste fra historien, fjerne de elementene vi ikke har rom for lenger, og tilføre nye ting som viktige for oss i Veidekke. Vi tror at dette blir helt avgjørende for at vi klarer å endre oss sammen, og at vi fortsatt kan vinne andeler i tiden som kommer. Mm. Og vinne andeler og resan framåt. När vi pratar om det så är det ganska naturligt att gå in på det ledarskap vi vill se ska ta Veidekke mot 2030. Och när vår grupp på Basecamp fick i uppgift att ta fram en profil på framtidens ledare så såg det ut så här, som på skärmen. Och kollar ni riktigt noga så står det ingenstans att framtidens ledare ska vara jätteduktig på grundläggning, kunna allting om bostadsmarknaden eller ha lång erfarenhet inom asfalt. Nej. Som grupp gjorde vi en jätteskillnad mellan sakkunskap och ledarskap. Det är två helt olika saker. Och det är inte så konstigt, vi har hört det hela dagen. Kollar man samhället idag så finns information tillgängligt på ett helt annat sätt jämfört med för bara 5-10 år sedan. Så ledarens uppgift går ju mer och mer från att tidigare behövt ha alla svar till att nu istället coacha ett team som tillsammans och med hjälp av den tillgängliga informationen hela tiden tar fram den bästa lösningen för varje enskild utmaning som vi ställs inför i det dagliga. Men hur påverkar det här Veidekke? Nummer ett är att vi måste coacha alla våra befintliga ledare. De måste bli riktigt bra på att motivera och entusiasmera sin omgivning. Våra ledare måste också våga ta tillvara på de olikheter vi har bland medarbetarna i organisationen idag. Men också att kolla utanför organisationen. En annan grej är vid rekrytering. Vi ska växa, vi ska tillsätta nya ledare. Kan alla här i rummet med handen på hjärtat säga att vi verkligen värderar ledarskap högre än sakkunskap när vi tillsätter någon ny ledare? För vi har konkurrens. Vi konkurrerar idag med sällskap som erbjuder helt andra arbetsmiljöer jämfört med vart vi är idag. Och för att kompensera det här, när de bästa medarbetarna ska välja vart de vill jobba, då måste vi ha någonting annat. Och där tror vi stenhårt på att det är kultur och det är ett ledarskap. Det är det som ska få folk att välja oss. Och visst, vi står här från Basecamp unga ledare. Men det är inget unikt för unga människor. Kultur, ledarskap. Det vill alla medarbetare i alla åldrar ha. Vi tror att vi har varit synliga, speciellt gode på utvalda områden och ha tydliga visioner och mål. Lockar också vi till oss nya medarbetare. När jag skulle söka jobb seglade Veidekke upp som den mest attraktiva arbetsgivaren på grund av arbetsmetodiken involverande planläggning och fokuset på egna hantverkare i produktion. Jag jobbar på Brakkerigg och även om Brakkeriggen i sig själv inte utstrålar varken kreativitet eller nytänkande, kanske speciellt så är samspillet mellan det praktiska och teoretiska på byggplatserna våra kreativt nog för mig. Min arbetsvardag är spännande för att jag har hela tiden möjlighet till att påverka. Vi kan hela tiden bli bättre, finna nya och bättre lösningar samman, öka produktiviteten och skapa bättre flyt i produktionen. Ved å være synlige har Veidekke på Universums studentundersøkelse i Norge i 2016 ble Veidekke den mest populære arbeidsgiveren blant entreprenørene.
Studentene trakk fram godt arbeidsmiljø og utviklingsmuligheter som de viktigste parametrene. Samtidig ble det trukket fram at studentene mente det var fint å ha et ansettelsesforhold med Veidekke på CV-en for framtidig karriere. I Veidekke har vi en kultur for lange ansettelsesforhold, og det har vært en av våre styrker. Det er viktig at vi innfrir og tilfredsstiller de forventningene de nye som kommer til oss har. Men det er vel så viktig at vi ikke glemmer å gi medarbeiderne våre utviklingsmuligheter og spennende arbeidsoppgaver i hverdagen. For i slutändan handler det om det her, passion. Våra bästa medarbetare är de som är allra mest passionerade. Och många av oss här och många av oss i organisationer spenderar faktiskt mer tid på arbetsplatsen än vad vi gör hemma hos våra familjer. Så låt oss tillsammans göra Veidekke till en plats där, där vi har en stark företagskultur. Där vi har ett ledarskap som utvecklar oss, inte bara på jobbet men som människor. Men framförallt någonstans där vi har göj på jobbet. Och nu har ni fått höra från Carolina och mig. Innan vi går in på frågor så ska en annan person i rummet få ge sin syn på saken. Och för våra danska vänner så hoppas jag att det är en sammanfattning av det vi sagt fast på danska. Men ordet är ditt, Peter Bonde.